Alfhögs nuvarande kyrka uppfördes i början av 1900-talet efter ritningar av Göteborgsarkitekterna Adrian Crispin Pettersson och dennes son Carl Crispin. Kyrkan ersatte en äldre kyrkobyggnad som sannolikt låg på samma plats som den nuvarande. Denna föregående kyrka hade ursprungligen murade valv som troligen var medeltida men som revs 1761 och ersattes med ett målat innertak av trä och i mitten av 1800-talet ersattes ett murat vapenhus i söder, mätt av trä. Bygget av en ny kyrka mötte dock på motstånd i församlingen och föregicks av många och långa diskussioner. 1931 drabbades Alfshögs nya kyrka av en oskbrand och vid den restaurering som följde avlägsnades invändiga dekorationsmålningar och kyrkan blev då ljusare interiört. Kyrkan fick också nya bänkar. Bänkgavlarna är målade på 1700-talet för den föregående kyrkan av konstnären Dittli Fross som var Västsveriges då mest produktiva kyrkomålare. När bänkgavlarna sattes in 1932 efter branden räckte dessa endast till varannan bänkgavel. Läktarbarriären är från 1600-talet och föreställer Jesus och hans tolv apostlar. Predikstolen i barockstil är från mitten av 1600-talet. I de olika fälten finns det fyra evangelisterna med sina attribut samt Salvator Mundi som konung i mitten, alltså frälsaren. På övre delen finns evangelisternas namn målade på en slätlist. Tidigare fanns här texter på danska, men dessa målades över på 1700-talet. Predikstolen har också ett timglas från 1757. Altaruppsatsen är en av de bäst bevarade från 1600-talet i Halland utförd i barock 1653 och tillverkad i 24 delar. Centralmotivet föreställer Nattvardens instiftelse, och över kan vi se en dansk nattvardstext. Mellan pelarna finns till vänster evangelisten Matteus och under honom Markus. Till höger syns Lukas och under honom Johannes, alla med sina respektive attribut. Trots att texten är på danska kan vi på krönet av altaruppsatsen se det svenska riksvapnet och bokstäverna CRS som står för Kristina Regina Suecia, alltså Sveriges drottning Kristina. Dopfunten av ek är från första hälften av 1600-talet och golvuret vid dopfunten är troligen från 1800-talet. Vid dopfunten finns också en mosaiktavla från 1964 skapad av Leonard Gyllenborg. Votivskeppet Anna Katarina från 1817 är en gåva från sjökaptenen Alexander Appelblom efter att han blivit räddad i sjönöd. Kyrkans orgel är byggd 1903 av Torell och Eriksson i Göteborg och restaurerades senast 2004 av Ålems orgelverkstad.